Guillermo, velkommen til Rosenborg. Takk så mye. Hvordan er det, altså nå må du bare fortelle, det har jo vært, hvordan har det vært siden denne avtalen ble klar? For det har vært en ganske lang stund siden. Hvordan har tida, og hva har du gjort frem til siden da? Nei, jeg skrev jo på for et tag sen, og sen så tog det lite mer enn 3 veckor innan jeg kunne komme til Norge. Så jeg har holdt igång i gymmet, holdt igång med en lokal klubb der i Malmö och sprungit mycket i parken. Så jag har pratat med Christian Fystränaren här också. Så han har hjälpt mig på vägen, så det är bra. Ja. Kan du fortælle noe om hvordan det här kom i stand? Fick du plötsligt en SMS fråga eller ja, ringt typ, mig eller typ nej, min agent hörde av sig till mig och sa att Åge ville gärna ha mig till Rosenborg. Och korta diskussioner och sen så var vi i mål. Rosenborg är största klubben i Norge, mest framgångsrika klubben i Norge och tyckte det kändes bra direkt från början, så det var inte så mycket att fundera på. Ja. Och så känner du Åge gott från förr tillägg. Ja, haft han som tränare i 2 år i Malmö FF så. Vad betyder det? Och att du känner coachen? Ja, han vet ju vad jag är för sorts spelare. Han vet vad jag är för sorts person. Jag vet hur han vill spela och prestera. Så vi har varit en bra match tidigare och kommer vara det framöver också. Så det var någonting som gjorde det ännu lättare. Men nå har du suttit i karantene en uke siden du kom til Norge eller til Trondheim. Hvordan har tiden vært de siste uka alene i en leilighet? Det har vært mye film, mye omelett. vært mye sånt. Tatt det lugnt bare. Så det har vært ok, men jeg ser frem mot å komme i gang og trene. Du har en lang karriere. Du er 32 år nå. Du har vært rundt om mange plasser. Fortell litt om den veien du har hatt helt frem hit til du sitter her på Lerkendal-gresset. Ja, man kan väl säga spelade i division 4 i Sverige när jag var ung, när jag var liten pojke. Sen så hörde Malmö FF av sig när jag var 16 år gammal och så gick jag till Malmö, spelade där i 5 år. Tog mig hela vägen från J-laget upp till A-laget. Sen så blev jag såld till Anderlecht i Belgien. Spelade där. Sen så blev jag utlånad till Real Betis i Spanien. Tillbaks till Belgien. Tillbaks till Malmö. Sen så gick jag till Kina. Från Kina gick jag till Panathinaikos i Grekland. Sen tillbaks till Malmö FF. Sen så terminerade jag mitt kontrakt i Malmö FF förra året i augusti. Och letade klubbar. Och så blev det Sarpsborg på ett korttidskontrakt slutet av förra året. Och sen så har jag varit kontraktslös sen dess. Och så blev det kvar i Norge, men Rosenborg istället. Du var ju i Sarpsborg i fjol, som du sa. Du spilte också mot Rosenborg då, ja. I Sarpsborg. Och en del av Rosenborg-supporterna såg dig säkert i den kampen. Men ja. Hvis du skal fortelle selv, hva er det man kan forvente av deg som spiller? Hvilken spiller er du? Jag är en offensiv spelare som gillar att ha mycket boll. Jag har spelat lite olika positioner under min karriär. Började som anfallare. Sen blev jag yttermittfältare och sen så blev jag någon sorts tia där någonting. Och senaste åren har jag spelat anfallare igen. Men just nu där jag är i min karriär skulle jag säga att man kan få en bollsäker spelare som vill ha mycket boll hela tiden och stark i kroppen. Bra i kombinationsspelet. I Sarpsborg spelar jag falsk nia. Så anfallare men skulle ner och hämta mycket boll och skapa mycket spel och skapa övertag med boll. Och det är väl den rollen jag trivs med där, nia, tia som bäst. Sen så får vi se vad Åge. Han ska nog säga att jag spelar högerback så är det bara, så gör du det. Är det bara att säga yes. Ok, men hvordan ser du på deg, på din rolle i det her laget i Rosenborg? Altså, du er jo kjent som en ledertype, en vinnerskalle. Hvordan ser du på din rolle her nå? Ja, det får man se. Jeg har ikke trenet med laget enn, men jeg kommer å være precis den personen jeg er, og som jeg alltid har vært. Sen så får andre tykke om jeg er en ledertype eller ikke, eller en vinnerskalle eller ikke. Men jeg er bare meg selv egentlig. Men når du sier at du er selv, så er du en type som
som sier det du mener til enhver tid, ikke det? Ja, så bruker det da. Og både på godt og vondt. Ibland er det bra, og ibland er det dårlig. Så man får hitta den balansen någonstans. Men det betyder att du är inte en person som håller mun i garderoben. Du är en verbal person. Ja, det får ni fråga Åge om, men jag skulle väl säga det. Ja. Jag tycker att det är mycket lättare att spela fotboll och vinna kamper när man pratar med varandra än när det är tyst. Och så har det varit i alla klubbarna jag har varit i och det är det jag är van vid. Så det tror jag tycker det ska vara. Vilka förväntningar har du till det att komma hit? På mig själv eller på laget? Ja, för dig själv och för laget. För mig själv är det att fortsätta på precis den vägen jag är på. För laget så tror jag det finns mycket mer att hämta. Mötte dem förra året som jag sa och väldigt bra lag som i mitt tycke ska ligga högre upp i tabellen. Och vinna titlar. Så det är väl den förväntningen jag har att vinna en titel. Mm.